Hej allihopa! Hej! Gud vad kallt ut idag, usch, äckligt! Det där, vi slutade en timme eller halvtimme innan vi egentligen skulle, eller slutade vidare. För att vi var på typ ett museum, ett julmuseum. I olika hus, gamla, jättegamla hus från typ 1810-talet och sånt. Och jag lärde oss hur man firade jul förut. Och det var det jättekul och spännande. Och det var så jättemysigt i de här husen. Gud vad mysigt det var. Och jag vill bo ett sånt där. Och så har vi ju... Coletta finns ju här. Och ja, det fanns då en Coletta-affär där, men så. Då köpte jag 2 julklappar. En till mamma, en till pappa. Och så en sån här. Jag älskar den här. Det är sån här violgodis här. I love viol. Jag kan äta många som helst. Så himla gott. Hörrni, jag låter jättekonstigt. Ja. Idag på skolan har det varit så himla slappt. Alltså shit. På franska i morse så skulle vi skriva om våra tonåringar. Alltså inte våra barn utan påhittade tonåringar. Och vår lärare hade glömt dem hemma. Han hade varit med andra gruppens tonåringar. Så vi slapp det. Och då fick vi faktiskt göra julkort istället. Så vi fick klippa och klistra och allting. Och det var så himla kul. Vad roligt det var. Sen hade vi SO. Och då såg vi på film och fick reda på våra betyg. Oj, jättebitt. Jag var lite nöjd med mina betyg faktiskt. Det var inget dåligt, så... Tummen upp! Just det, innan jag spelade in det här så pratade jag med min... Typ, alltså satt vi och pratade om våra julklappar. Inte vad det var i. Det är som hur många vi hade och sånt. Jag och mina syskon och min mamma. Min lillebror var jätteledsen, eller ledsen, så ironiskt ledsen, men jag har ingen julklappar. För att han har bara en och jag har 10. Så ja, det brukar vara jag som har en och han som har 10, men i år är det visst annorlunda. Nej, men han ska ju få fler i veckan. Alltså i helgen ska vi ju åka och köpa julklappar typ. Ja. Nej, jag ska sluta hålla på mitt hår. Jag borde ha en sån här challenge i en video där jag sitter och håller på med mitt hår. Men nu ser inte ni om jag håller på med mitt hår. Gjorde jag ni. Gud, det så darrar mitt öga. Jag kommer att tänka på när jag spelade Slenderman när jag sa utmaning. I efterhand så här så tänker jag, gud vad tönt jag var. Det var inte alls läskigt. För jag sitter och spelar Slender om och om igen. Vad håller jag på med? Det var faktiskt första gången på länge som jag spelade. Jag spelade där för typ 2 år sedan eller något. Nej, det var väldigt jättelänge sedan i alla fall. Och jag hade nog glömt bort själva känslan. Känslan? Nej, men det var så här. Det är så här, när man sitter och pratar om det ut så här. Ja, men Slender då? Vad tycker du om det? Ja, men jag tycker det är faktiskt inte så läskigt egentligen. Det är bara en gubbe så här. Så man går runt och blir jagad egentligen. Och samlar lappar. Det är inte så läskigt egentligen. Nej, jag vet. Jag förstår inte heller. Alltså folk fattar inte hur Emily kan skrika och sånt. Hörrni ni, det är jag som är Emily. Jag skriker åt Slenderman. Nej, men jag tycker verkligen att ni som... Ja, nu ska man kolla på klippet. Ska spela in det ni kör. Eller något så vidare. Ni måste inte göra som jag gjorde och liksom filma samtidigt båda två. Utan det räcker när ni filmar er eller skärmen. Det skulle vara jättekul. Och kommentera eller länka er blogg här nere i så fall. Jättekul. Ja, det skulle det. Nej, men nu får ni ha en bra... Oh my god, det är fredag då. Ni får en bra fredag. En mysig fredag. Så ses vi snart. Ja. Nej, men puss och hej på er.